Under 300 dagar och nätter tar fransmän och tyskar livet av varandra i leran. Utmattade och livrädda tar soldaterna skydd i skyttegravar, omgivna av lik och råttor. Alla frågar sig hur ett sådant avskyvärt krig är möjligt. À Verdun, c'était les trous d'obus avec la flotte, la mélasse, les bourricots crevés, les cadavres des pauvres soldats qui étaient là, des cadavres partout. C'était sans arrêt, nuit et jour, 24 heures sur 24 heures, le bombardement. Situationen förvärras av två nya vapen, giftgas och eldkastare. Båda sidor talar om det meningslösa helvetet i Verdun. Trots alla ansträngningar står slaget och stampar. Byar förloras ena dagen för att återtas nästa. Det har blivit ett utnötningskrig. I början av juli inleder fransmännen och britterna en blodig offensiv i Somme och tyskarna tvingas sprida ut sina styrkor. I december upphör striderna i Verdun utan att man uppnått något. Officiellt är segern fransk, men vilken seger? Slaget vid Verdun hade bara varit en gigantisk och absurd massaker. En slakt. Av de mer än 2 miljoner soldater som skickades till fronten skadades 400 000 och 300 000 miste livet förgäves.